Thank you.
willkommen für der Vorbereitung von Schmoll und der
efter avstånd 38. Man är utvisning för Almkula för många spelarbyte. Och den sitter nummer 9. Och då återstår en minut av första perioden. Thank you.
Lucia och Kassel. Här är en utbildning Victor, nummer 88, Lucia Arnqvist, 2 minuter, fastboll. Thank you.
efter 8:30 så har vi med Almgöra igen som är klockan 7:30 och det är nummer 90, Svante Johansson i klockan sist. Go!
Put your hands up, baby. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Cool. Thank you.
efter 13.56 så har vi utvisning för Almtuna som är 10 fram på slut, 2 minuter slash in. Spela! Ja! Come on.
efter honom. Låt oss ha det kvar för Almtuna. Det är nummer 97, Ludvig Andersson utan assist. Gracias.